Jag visste väl att den var svart. Fett stor. Fett stor. Är den stor? Ja. Ja, vill ni hoppa in och prova? Oh shit. Va? Oh my god, vad cool. Matt, skön. Vad matt den är. Den är jätteskön. Oj, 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 oj. Du, skorna, var försiktig med fötterna. En sån här. Har du spelat här? Ja, det kan man göra. Wow, fett bra! Så, nu har jag gjort en barnstol. Är det här barnstol? Ja. Wow, en inbyggd barnstol. Schysst va? Pappa, den är jättelång. Så här kan man kan fälla ut, öppna så. Ska jag visa hur man öppnar bagageluckan? Kom bakom bilen får ni se. Åh, kolla det som Melin hade i sin förra bil. Så här gör man, kolla nu. Åh, sån här då. Får jag pröva? Ja, det är bara ensynsskyddet. Jag vill också prova. Längre in. Wow. Ska ni se något häftigt där framme då? Akta, nu stänger den sig. Kan hoppa in i bilen så får ni se skärmen här. Kolla om man startar den. Du kan prova. Vill du? Vrid den åt höger. Trycker man på... Oj. Häftigt va? Jag vill också prova. Nej, den är redan på. Hur stänger man av den? Ja, men den kan vara på nu. Kolla på skärmen. Och man kan ringa till någon. Oh my god. Tack. Kamera. Allt det här. Kan man spela spel? Kolla här. Wow. Oh, den är inte den där färgen. Ser ni? Det är där vi är. Ser ni? Kolla linjerna. Då ser man åt vilket håll bilen kommer om man svänger. Finns det en kamera? En. Det finns fyra. Pappa, åk inte ut. Den andra dörren. Upp, hur vet du? Kolla, titta. Oh my god, kolla. Titta. Så kan jag inte skita ut. Så, det var för att dörren var öppen som den inte funkar. Ser ni? Nej, kolla staketet. Staketet är jättehögt. Är det häftigt? Hur öppnar man det här? Och växterna är södiga. Oh shit. Wow. Så här då. Vill du må, jag skulle göra så. Vill du också? Wow. Kör igenom staketet. Titta, visst är det roligt? Ja. Det ser ut som en leksaksbil som är uppifrån. Så, och allt det här är en enda skärm. Vänta, kan man se mig bakom? Va? Kolla bakom mig. Är det en skärm? Ja, allt det är en skärm. Oj. Häftigt va? Ja, titta. Oj då, där var ett barn. Där. Titta där, där kommer TV. Jag vill också prova. Kolla. Är det rumpan det där? Nej, vad 17! Åh, du får inte visa rumpan! Vad tror du den här bilen kostar? Jag tror att den kostar 100 000. 130 000. Okej. 130, 40, 50, 60 000. 100... Miljarder. Miljoner, miljarder. Okay. Kan jag titta? Så ja. Ja, simulat. Ja. Den här bilen kostar 770 000 kronor. Åh, oh, jag var närmast! Nej, det var jag visste. Ingen var ju närmast. Nej, 770 Sista. Miljoner. Kan du lyckas? Då? Nej, 770 000. Åh, oh, shit! Men man drog spak. Vad sa du? Det känns dragare. Som att? Som att man kör spak. Ser ni här? Ser ni? Där på framrutan. Där ser man hur fort man kör. Oj. Det heter head-up display. Nej. Det är en bild som projiceras nerifrån. Kameran läser på vägskyltarna vad det är för hastighet. Och så står det här framme så att den kommer ihåg det. Oj. Bra. Ja. Den här bilden kan inte bli bra som helst. Den kan parkera helt själv. Vi skulle kunna prova det. Titta, nu ska vi stanna för att parkera. Lägg i backen och släpp ratten. Det rör sig, det är som ett spöke. Oh my god. Stanna, lägg i framåt och växa. Titta. Snyggt och snett. Så, nu är den klar. Titta, där kan man dra upp en gardin. Ni som kan wow, ja, men det har vi på våran också. Ja. Det här är inte bra. Var det ingen bra? Det var bra. Åh, kolla!
Ja, titta, du lyckas få upp den. Ja. Vadå? Kan du lyckas få upp den här då? Ja, får se. Jag tror att du lyckas. Ja, det är en liten knapp. Det är en liten knapp. Åh, oh, du lyckades! Vad bra! Kolla här. Får jag öppna? Ja. Nej, det är inte en Volvo-telefon. Jag ska köra. Det är Volvo och tomt. Det där är extra nyckeln. Ja, oh, yeah! Det kan vi ta. Vet du vad man kan göra med den där? Ta den. Man kan bada med den. Va? Är den vattentät? Ja. Titta. Det är samma, typ, samma huvud. Det är exakt samma läder som i bilen. Är det riktigt läder? Ja. Ställ dig upp. Är det här våran bil? Ingen bra. Ingen bra. Nej, det är inte våran bil. Titta här, kolla Sverigeflagga. Jag vet, jag såg den från början. Ja, det ser skitmånga som är. Och vet ni? Ska jag visa hur man låser bilen? Vadå? Ja, kom ut då. Jag vill också komma ut. Kan man bara låsa den sådär? Ja. Hur låser man ut den då? Nej, man måste ha den här i närheten. Wow. Det var coolt va? Ja, vad du kan. Okej, okay, vad blir det för betyg för nya XC90? 1-10. 8. Varför det? Nej. Du vill nej, egentligen ge den mindre, eller hur? Skinnet då? Va? Skinnet. Okej. 9. En 9? 6,5. 6,5. För det är skinn. 78, 79, 30, 31, 32, 33. Men 10 är mest. 100! 10 är mest. Nej, 100. Jo. 10. Ja. Nej, du ska ladda djur på. Ladda djur i bilen. Vilket fräckt döda kossor i bilen.